Hej! Välkomna till den här första modulen i kursen. Det vi ska göra idag är att gå igenom hur man gör för att komma igång med WordPressandet. Vad är det då man behöver för att kunna köra en WordPress-installation? Ja, vi styr spakarna till wordpress.org och hittar en About-sida som handlar om just requirements för att köra WordPress-bloggen. I dagsläget så det som behövs är en webbserver, lämpligen Apache. Vi behöver POP i version 4.3 eller större, version 5 och så vidare funkar bra. Vi behöver en MySQL-databas och den ska vara i minst version 4.1.2. Helst så skulle vi gärna vilja ha stöd även för en Apache-modul som heter Mod Rewrite på servern. Den här Mod Rewrite använder vi lite senare för att få snyggare permalänkar som det heter. Det är helt enkelt för att få låta Apache skriva om automatiskt länkar till blogginlägg och sånt där som man kan tänkas göra. Så, det vi behöver för att tuta igång är en webbserver med POP-stöd och en MySQL-databas. Det kan man ju få tag på många olika sätt. På skolan så kommer ni till exempel att få ett konto på en maskin som har just en Apache-webbserver med POP och MySQL och så vidare. Jag ska sätta upp det här i en hemmiljö. Om ni ska sitta hemma och utveckla och inte ha någon sån här server så kan ni mycket väl använda detta. Det jag rekommenderar för dagen är någonting som heter XAMPP. XAMPP är ett paket som innehåller det vi behöver och en del grejer till. Till exempel en ny och fräsch version av webbservern Apache. Nya fina versioner av MySQL och POP. Vi får dessutom med POP med admin. Vi får med en FTP-server som är gjord av FileZilla-gänget. Vi får med en Tomcat-server och mycket, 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 mycket annat. I det här paketet så får vi till och med en sån här webbmail-lösning och allt möjligt som vi inte kommer att behöva använda. XAMPP finns att ladda ner för Windows, Mac, Linux, Solaris och har du något av de här operativsystemen så är XAMPP en mycket smidig lösning att köra hemma och testa på. Säkerhetsmässigt så är den väl sisådär ur lådan, men eftersom den bygger på pålitliga och erfarna paket så är det då ganska lätt att säkra upp den här så att man faktiskt till och med kan använda XAMPP i produktionsmiljö också om man skulle vilja det. Det första vi gör är att installera XAMPP. Vi tar vår favoritwebbläsare och hittar XAMPP. I dagsläget så är det på just den här datorn Windows som jag kör. Så det jag vill ladda ner är XAMPP. Det finns några olika versioner av den här. Vi tar väl och laddar ner XAMPP Windows Installer. Versionen just nu är 1.7.4. Den släpptes 26 januari 2011. Det är den som gäller just nu. Så, vi klickar på installen där för att via SourceForge ladda ner den där. Så där, då var den där färdig. Vi letar upp var den landar någonstans. Där har vi nedladdningsfilen. Så, vi dubbelklickar på den där och sätter igång installationen. Det är ganska rätt fram. Jag väljer att installera det i c:\xampp. Bra att notera. Jag vill ha en skrivbordsikon. Och jag vill ha den där. Jag väljer att inte installera de här tjänsterna. Om ni vill köra XAMPP i produktionsmiljö så vill ni troligen installera Apache och MySQL som systemtjänster i Windows. Men jag ska bara starta
det här programmet när jag vill använda det, så att säga. Så därför så väljer jag att inte installera det där som servicear. Så, startar igång installationen som är ganska smidig och enkel. Så där, XAMPP består av en fruktansvärd massa småfiler, så det tar ett par tre minuter att installera det. När vi är klara frågar den om vi vill starta kontrollpanelen. Ja, det låter som en bra idé. Tar och förminskar ner lite fönster här så vi ser vad vi håller på med. Så här ser XAMPPs kontrollpanel ut. Här kan vi då välja om vi vill installera det här som tjänster eller om vi bara vill starta dem när vi behöver det. Jag väljer att starta databasen Apache och får den här frågan. Windows-programväggen frågar om jag vill tillåta trafik att komma på den här webbservern som jag startar nu. Eftersom det här är en webbserver som jag bara ska använda för lokala test så behöver inte utsidan komma åt den här tjänsten. Och därför säger jag cancel på det där. Jag lägger alltså inte till något undantag i Windows-brandväggen för det där. Vi ser här nere i statusraden att webbservern Apache är startad och ligger och väntar på att göra saker på port nummer 80. Vi testar och surfar till oss själva, antingen genom att skriva in 127.0.1 som IP-adress eller localhost eller IP-adressen som ni de facto har på datorn. Första gången vi kör så möts jag av den här bilden och jag kan trycka på English till exempel där för att se att jag faktiskt har installerat Apache på min dator. Adressen i adressraden är min lokala dator och i XAMPP-katalogen befinner jag mig just nu. Så XAMPP är installerat och färdigt. Bra! Jag tar och förutom Apache även startar igång MySQL-databasen. Vi kan se här nere i statusraden att MySQL har startat på port nummer 3306, det vill säga standardporten. Och återigen så får jag upp en förfrågan om Windows Firewall vill att jag ska tillåta det här programmet eller inte. Jag säger cancel på den för att inte lägga till något undantag. Jag vill även starta filservern FileZilla. Oh, förlåt, den måste köras som en service. Ingen fara. Vi klarar oss rätt bra utan att använda FileZillas webbserver. Så, nu har vi då startat igång Apache och MySQL på den här datorn. Det första vi vill göra är att ta oss till Security-tabben för att få lite säkerhetsvarningar som vår installation för tillfället. Första varningen är att de kan komma åt den här tjänsten från internet. Det går faktiskt inte i och med att jag har blockerat i brandväggen. Det där däremot är lite farligt. Vår MySQL-administratör har inget lösenord satt. Det där behöver vi fixa. POPMe-admin kan man komma åt från nätverket sägs det här, men det vet vi, det kan man inte på grund av att vi har faktiskt inte tillåtit det där. FTP-tjänsten är inte igång och vi kör inte POP i så kallad safe mode. Så här fick vi upp lite saker vad det gällde säkerhetsaspekterna. Och vissa saker vad det gäller säkerhetsaspekterna i XAMPP finns det faktiskt automatiska skript för att lösa. Om vi tittar på sidan här nere. Den här länken, om vi trycker på den länken så kommer vi till en sida där man faktiskt kan byta flera av de här sakerna. MySQL-användaren root, det vill säga administratören, behöver ha ett lösenord. Låt oss säga att vi sätter lösenordet hemlikt på denna användare. Jag matar in ordet hemlikt två gånger. Vi autentiserar oss med hjälp av cookiefiler. Det låter som en bra idé. Och sen så frågar den efter om vi vill använda oss av HTXS-filer. Det där kan vi hoppa över. Make safe. Och så, förlåt, här. Vi trycker in lösenordet hemligt där uppe.
och säger password changing. Sådär, nu har rotanvändaren ett annat lösenord på vår databas. Då har vi då fixat till en del vad det gäller säkerhetsaspekterna här. Vi ser till exempel nu att MySQL-användaren root har ett säkert lösenord och så vidare. Det vi vill göra nu är att skapa oss en databasanvändare. Vi vill inte använda databasanvändaren root när vi håller på att göra våra projekt. Så vi vill göra oss en databasanvändare. Vi går till phpMyAdmin och loggar in med användarnamnet root och lösenordet hemligt som vi sa. Under privilegier kan vi då lägga till en ny användare. Och jag använder användarnamnet Krille från lokal dator, lösenordet hemligt. Så jag har samma lösenord på min databasanvändare som rotanvändaren har. Det är kanske inte lämpligt. Och sen så säger jag här, skapa en databas med samma namn, det vill säga namnet Krille, och ge alla privilegier till Krille på den här databasen. Och körknappen. Glömde fylla i en grej där, så vi tar och gör det en gång till. Lägger det till en ny användare. Användarnamnet är Krille från dator lokal, lösenord hemligt, och så skriver vi in igen hemligt och skapa en databas med samma namn och trycker på körknappen. Nu har vi fått oss en användare som heter Krille som vi tar och testar. Jag trycker på den knappen för att logga ut och så loggar jag in med användaren Krille och lösenordet hemligt. Och vi ser att vi är inne i MySQL och vi är inloggade. Vi har fått en databas som heter Krille. Än så länge utan tabeller. Då har vi gjort allt vad det behövs vad det gäller databasen. Vi har fixat i ordning databasen. Vi har fixat i ordning våran webbserver. Nästa grej vi behöver är senaste versionen av WordPress. För att fixa WordPress så går vi till wordpress.org och downloads. Så vi styr vår webbläsare till wordpress.org/download. Och där hittar vi download WordPress 3.1, en zip-fil på 3 megabyte. En 3 megabytes-fil går rätt så smidigt att ladda hem. Det vi ska göra härnäst nu är att vi ska packa upp den här zip-filen som vi laddade ner. Och sen ska vi editera en del i en konfigurationsfil. Det finns en konfigurationsfil till WordPress som vi behöver ändra en del i. Och sen ska alltihopa laddas upp med FTP, men i och med att jag sitter på lokal dator så behöver jag inte använda FTP utan jag packar helt enkelt upp det i min webbkatalog. Så, först och främst, packa upp paketet. Öppnar denna zip-fil och vi ser att vi har en WordPress-installation som vi packar upp till lämpligen vår webbrot. Om vi kommer ihåg så CXAMPP var ju katalogen som vi laddade hem och installerade XAMPP i. Det finns här en katalog som heter htdocs och i htdocs-katalogen där har vi vår webbrot. Så jag väljer htdocs-katalogen under XAMPP och trycker på OK. Och då var det där fixat. Om vi tittar på vår filstruktur som vi har nu. Så har vi på C:colon en XAMPP-katalog. Där finns det en katalog som heter htdocs
och i Hotdocs-katalogen ligger katalogen WordPress. Här har vi alla filer som hör till WordPress och det är de filerna som vi ska ägna kursen åt att editera. Det vi ska göra nu är att editera filen wp-config-sample.php. Så, vi går in i katalogen där vi installerar WordPress och väljer med favoriteditorn den här filen. Eftersom jag befinner mig i Windows så är det Notepad++ som blir min favoritfil. Här har vi första WordPress-filen som vi ska titta på. Här är det några saker vi behöver fylla i nämligen. Databasnamnet som vi ska använda oss av. Min databas heter ju Krille, erat kommer att heta något annat. Användarnamnet som jag använder mig av är samma som databasnamnet, det vill säga Krille. Lösenordet som jag använder för att connecta till databasen var hemligt. Databasen körs på localhost, det stämmer. Jag vill använda UTF-8 som character set, det är alltid det bästa alternativet. Vi behöver inte ändra på hur databasen ska hantera kolatenering. Däremot här nere så kan det vara rätt så bra att behöva ändra på de här. Man gör sin installation av WordPress lite säkrare med hjälp av det. Vi ska hitta någon slags unik nyckel och den hittar vi lämpligast genom att generera den åt oss. Så vi kopierar den här länken. Länken finns även i boken och klistrar in i webbläsaren. Då ser WordPress API se till att generera lite hemligheter åt oss. Så auth key och secure auth key, logged in key och nouns key har vi fått genererat. Vi kopierar de där och klistrar in i vår fil här. Allt detta för att få en liten säkrare installation. Vi ser här att auth key och de där första fyra, de filerna behöver vi, eller de raderna behöver vi inte. De har vi nämligen kopierat ifrån den här generatorn. Även dessa kan mycket väl behöva ändras för att få något säkrare. Vad ni skriver här spelar ingen större roll. Bara det är någonting annorlunda. Vi kan till exempel använda den texten vi redan fick genererad här uppe och kopiera till exempel de här värdena rad för rad. Allt detta för att få en säkrare WordPress-installation som sagt. Sådär, med den där lilla förändringen så har vi gjort vår installation av WordPress lite säkrare. Vi sparar den där filen. Nu är vi nämligen klara i den där. Man kan ändra lite andra saker i den här filen också. Till exempel tabellprefixet på allting. Vi kallar det nu för wp_någonting. Det där kan vi låta vara kvar. Om vi använder något annat språk, till exempel svenska, så skulle vi skrivit SVSE i den där rutan om vi vill använda WordPress på svenska. Det bygger på att vi har en fil som heter svse.mo i den här WP-Content Languages-katalogen. Resten här nere är mer till för debuggning, så nu har vi ändrat allt vi behöver i den filen, så vi sparar den filen. Vi närmar oss snabbt läget att testa. Vi har ju fixat i ordning våran wp-config-fil. Så vi tar och byter namn på den här filen. Vi tar bort det där sample och gör så att filen heter bara wp-config. Det ska nämligen konfigurationsfilen heta. Och med det har vi ändrat det som behövs. Så det är dags att prova. Vi
Vi surfar till adressen 127.0.1/wordpress och trycker på Enter. Det vi möts av nu är installationen för WordPress. Det är några detaljer kvar som behöver fixas och resten gör vi via webbgränssnittet. Site title, Grilles sida. Username på den som ska administrera. Låt oss säga att vi använder admin. Och sen ska vi skriva in ett lösenord till användaren för att administrera webbsidan. Och det vi pratar om nu är alltså personer som ska administrera via webbsidan, administrera WordPress. Låt oss säga att vi använder användarnamnet admin och lösenordet hemligt. Vi ska skriva in lösenordet två gånger. Som vi ser så är det ett dåligt lösenord. Ni väljer förhoppningsvis mycket kraftigare lösenord. Och så skriver jag in min e-postadress här i den här rutan. Om vi vill så kan vi då låta till exempel Google-botten söka igenom vår webbsida. Och om vi inte vill det så tar vi bort den där rutan. Men jag vill så gärna att de ska kunna söka igenom min webbsida. Install WordPress. Det som händer bakom ytan nu är att den tar och skapar alla tabeller som behövs för att få WordPress uppe och snurra. Och vi kan nu testa att logga in med våran nyss skapade admin-användare med lösenordet hemligt. Så där. Vi har WordPress uppe och snurrar. Så här ser administrationsgränssnittet ut. Vi ska prata mycket mer om det vad det lider. Och om vi tittar på själva bloggen som användaren ser ut så ser den ut på det här sättet. Här har vi standardinstallationen av WordPress med det utseendet som finns precis när man börjar att använda WordPress. Så, 5 minutes install kallas det. Det tog lite längre tid för vi var tvungna att installera en webbserver och så vidare. Däremot så tog det inte så speciellt lång tid att förklara precis hur man gör från start till mål att få en fullständigt korrekt WordPress-installation upp och snurra på en tidigare blank maskin. Vi har nu fixat i ordning allt som sagt. Vi har fixat nycklarna till och med och sajten är uppe och snurrar. Det där avslutar första delen av det här.